Jag heter Love. Jag är jättebra på skitar. Jag ska göra en YouTube-film. Det var länge sedan, typ bara ett år. Så det är jätteroligt att börja med YouTube-film igen. Så vi ska köra det bästa någonsin. Som är typ 2 minuter, 3, 1 minut. Men det kommer vara skit crazy. Alltså det är typ bara crazy och allt. Pappa filmar och det kommer vara helt crazy. Tjaba. Alltså det är fett nice bra kamera. Jag fattar inte hur bra kamera.